Ikväll klockan 20 talar docent Jan Edvin Dand över ämnet Kons betydelse i tomtsamhället. Blir djurhållning som livsform en behovsförnekelse? Ja, det måste jag höra på. Det är ett ämne som kommer. Findus, du får hjälpa mig att komma ihåg. Va? Kvällens program ingår i en serie direktsända föreläsningar från universitetet i... Ja, att jag ska lyssna på radio klockan 8 ikväll. Vad är det då? Ja, det är ett program som jag absolut vill höra. Så det är om kons betydelse i tomtesamhället. När är det klockan 8 då? Ja, det är långt dit. Det är ungefär när vi ska äta kvällsmat, så att jag är nog inne då. Men du måste komma ihåg att påminna mig hela dagen, så du, annars så glömmer jag bort det. Så varje gång som du kommer in så ska du säga att du måste lyssna på radio klockan 8. Kan du hjälpa mig med det? Kan jag väl. Varför måste du höra på det? Ja, det är därför att det är ett intressant program. Det är om kor och tomtar, så du. Radio klockan 8. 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 Du ska höra på radion klockan 8. Ja, det är bra, Findus. Men det är långt dit, ser du. Jag vet, Findus. Radio klockan 8. Ja då, tack ska du ha. Bra. Vad tittar du på? Har jag tappat näsan eller? Va? Ja, visst, tack ska du ha. Klockan 8. Ja, visst. Nu ska jag ta och göra lite middag. Och vad blir det till middag? Fläsk och potatis. Inga morötter. Inga morötter, nej. Åh, jag svimmar av lycka. Inga morötter. Åh, vilken lycka. Åh, inga morötter. Åh, jag är så lycklig. Åh, inte en endaste morot. Du ska lyssna på radio klockan 8. Vakna! Klockan 8? Ja. Vad är klockan nu? Bara 6? Ja, nu. Det här duger inte. Nu måste vi göra lite nytta. Ja, om jag inte har kommit in när klockan är 8 så får du säga till mig. Mm. 8 är hon när den stora visaren står på 12 och den lilla på 8. Och ja, göken har galit 8 gånger. Ja,
jag tar med mig väckarklockan för säkerhets skull. Klockan är bara 7, ser du. Det är långt dit. Jag kommer in sen. Har det hänt något? Möken har galat klart! Klockan är 8! Åh, herregud, jag tror du minst du höll på att slå ihjäl dig. Du ska lyssna på radio nu. Tack ska du ha, jag var precis på väg in, ser du. Här i P1 följer en rapport. Ett högtryck täcker fortfarande mellan Europa. Norr om högtrycket råder över södra... Det var konstigt. Klockan är över 8. Men då borde ju väckarklockan ha ringt när du ropar. Jag råkade peta lite på visan. Jaså, du råkade. Men hur kan man råka så högt upp på väggen? Jo, först råkade jag hoppa upp på skåpet. Och så råkade jag sträcka mig så långt jag kunde och... Då råkar jag väl röra lite på visan. Tänk vad du råkar ut för mycket. Jag tyckte du skulle komma in nu. Och de medel att förkorta livet som spelar den största rollen, det är ju att äta för mycket, röka för mycket och supa för mycket. Utav de tre så... Hivlan? Hivlar! En stor rökare kan göra sig ganska ses. Vad var det? Är någon här? Är någon här? Vad var det? Klockan är 20.00. Huvudtjuvarna är här! Huvudtjuvarna är här! Förbaskade banditer! Jag ska lära er att ta folks verktyg jag! Akta dig, Pitsson! Förbaskade banditer!
Jag vill inte vara ensam där inne. De hade inte tagit något. I fanken också att man ska behöva börja låsa dörren. Ja. Nej, vänta, vänta. Nu är det väl december? Ja, hur så? Då borde du väl ha låst för länge sedan. Jag ser varför det. Jo, du sa att hyveltjuvarna kommer i december. Jag trodde bara att du hittar på. Ja, det trodde jag med. Pettson, du skulle lyssna på radio klockan 8. Ja, jädrans, det hade jag glömt. Men är det redan slut? Nu följer en timmes lätt underhållningsmusik på grammofon. Ja, ja. Så kan det gå. Förbaskade banditer. Vi fick i alla fall en säck till. Och det kan ju vara bra att ha.